2115 utveckla med hjälp av kvadreringsreglerna. Och som ni ser här nu på sidan här så har jag skrivit de reglerna. Så jag bara flyttar där så att ni. Så om ni har positiv och ni har negativ. Positiv och negativ. Vi ska bara följa den. Okej, vi börjar med och x plus 6 i kvadrat är lika med kvadraten av det första, så x upphöjt till 2 plus det positiva gånger, 2 gånger vad heter det då? X, vad blir det? X gånger 6 och sen plus 6 i kvadrat, säger regeln. Så har vi x upphöjt till 2 plus 12x, 2 gånger 6 är 12 plus 36. 6 upphöjt till 2 är 36. Och den är klart. B. Och då är det x minus 8 upphöjt till 2. Om du tittade på min. Så om du följer den här så struntar du i det minus här än så länge. Struntar du än. Därför det finns minus redan här. Om du tittar på den. Så vi gör enligt regeln. Så har vi x upphöjt till 2. Minus 2 multiplicerar med x. Multiplicerar med 8. Plus 8 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2. Minus 16x. Plus 64. Och tar vi c. Där vi en grön. Vi kanske kan använda. Aj. Förlåt för det. Ska flytta bara. Ska titta någon. Okej. Jag har förminskat så att vi kan ta lite plats här. Kanske man kan skriva på det här sättet. Okej. Vi provar en grön då. Så se. Så har vi C där, 2x plus 3 i kvadrat är lika med. Tar vi 2x i kvadrat, alltså även 2 måste vara i kvadrat, plus 2 multiplicerar med 2x plus, multiplicerar med 3 plus 3 upphöjt till 2. Och sen får ni naturligtvis, min hjärna har räknat redan det. Men så det ska inte vara. 3 upphöjt till 2 ska det vara. Och då har vi 2 upphöjt till 2 är 4. X upphöjt till 2. 2 gånger 2 gånger 3 är 12x. Och sen vi har plus 9 som jag har skrivit det innan. Eller lite spoiler där. Okej, det. Kanske jag tar en annan penna. Så att ni ska inte ha samma penna hela tiden. Okej, det. 4 minus x. Upphöjt till 2. Då får vi, om vi följer den som finns där, så får vi 4 i kvadrat minus 2 multiplicerar med. 2 kommer därifrån i regeln. Har vi 4 multiplicerar med x plus x i kvadrat. Så har vi 4 i kvadrat är 16 minus 8x. Plus x i kvadrat. Och den är klart. Det räcker. Förresten det är 2115. Uppgift är 2b. Och 2b är vux. Men i matematik 2a är det 2221. Som ni ser där. Och som sagt. Ni ska ordna den så att det blir samma som. Den högsta graden kommer först. Så den högsta kommer först. X upphöjt till 2 minus 8x plus 16. Alltså den högsta graden kommer först. Sen kommer den mindre. Och den 16, den konstanten, kommer sist.